Hej och välkommen till Jonas, köksförare. Att jobba med bra, slipade massa knivar i kök. Inte speciellt viktigt. Andra saker som är viktigare, det är stavmixer. Till exempel, hur gör du din recept? Ja, jag brukar ta olja och lite vinäger. Och det är en bra början. Ja, och sen tar jag lite socker, lite peppar och lite salt. Ja, det är också en bra grund. Och sen har jag torkade örter. Hela sommaren går omkring i din trädgård och visar för alla dina kompisar och gäster. Du visar region, oregan och runt och varför. Och så går du och köper torkade örter. Är du en helt rubbad människa? Nej, här har vi ju färska saker. Det är bilder, det är partier och hela härligheten. Ner med det, olja, vinäger, stavmixern. Ja, nästan där. Andra områden som ska använda med stavmixer är och det är just där som jag tycker att alla borde köpa en stavmixer. Tack för att du tittade.